Ja, Niklas, seger senast. Hur kändes det? Nej, det var mycket skönt. Välbehövlig trea, så att prestationsmässigt var inte riktigt där, men trea. Riktigt fin framspelning du står för där till 1-0 målet då. Ja, vi har snackat om att vi måste bli lite mer direkta när vi väl kommer upp i banan, eller i alla fall varierade lite. Det kom lägligt tidigt i matchen också, så brukar jag fått jobba uppförsbackar de tidigare matcherna, så att det var jävligt skönt att få ett sånt tidigt mål. Hur har träningarna sett ut här i veckan? Som vanligt tycker jag vi hade väl någon dipp på träningsvecka där, men annars tycker jag träningarna alltid har sett bra ut. Så det har sett bra ut, med lite lättare stämning när man vinner, såklart. Annars är det alltid hårt på träningarna liksom. Kan säkert bli lite hårdare, men det är bra. Hur är det då att träna det så här varmt ute? Jag har svettats jävligt mycket faktiskt, så att man får med sig mycket vatten, men jag ska inte klaga på värmen. Jag tycker bara det är gött. Frej som väntar, vad kan du om dem som lag? Inte mycket. Jag har mött dem i Superettan 2 gånger innan, men det är väl en mindre förening och med mindre resurser, så att tror de ligger, och man har väl inte gått superbra i år. Det har ju inte vi heller gjort, så att, men de ligger väl några placeringar under oss. Så att hemma på Gamla Ullevi ska vi alltid vinna. Så att. Vad tror du att en seger hade betytt för laget? Jag tycker vi är ganska oerhört starka ändå, men det är klart, alltså, segrar är alltid positivt, så att få en liten streak här med några matcher i rad innan derbyt hade inte sett fel. Jag önskar dig lycka till. Stort tack.